Luleå vann med 7-3 här 15 oktober, vann med 6-1 hemma i november. Får vi se om HV kan stå upp bättre ikväll. Här ni än en gång varmt välkomna hit när Luleå vidare över där mot Sjölund som provar. Fångas upp sen av Kentala. Sjölund finns där framför mål. Ja, det är farligt. Kentala sen skickar den mot mål och den går in. Ja, det är Vilma Sjölund som får dit den efter dryga minuten. När det släpps en liten lucka där av Fannort. Nästa puck som skickas ner, det är farligt framför mål på nytt och pucken är i mål. Det är 2-0 för Luleå. Här kommer Tolos i ett friläge. Tolos, och då är det 3-0. Luleå är det med goda. Kan det bli ett 2-1 läge? Det är skott i mål. Lisa Johansson i numerärt underläge. Irikoski, ny chans för Tolos. Och pucken går i mål. Tolos hittar Magwood tillbaks mot Tolos. Ah, och lyckas få dit den. Nieminen. Nordin till Hirikoski. Här är Tolos. Och då är det mål igen. Kan hinnas med en sista chans där innan sekunderna tickar ut. Men där är det sedan över och det blir en 7-0-seger för Luleå den här kvällen.